Hej allihopa och välkomna ska ni vara till folksagopodden avsnitt 14. Tänk att det redan har kommit så många avsnitt. Ja, temat för dagen det är gäster. Men inte vilka gäster som helst. Utan ohyfsade gäster. Alltså sådana som inte kan bete sig som man ska. Och Den första sagan det är faktiskt en till önskesaga. Som sagt får ni jättegärna önska sagor som ni vill höra här i podden, så berättar jag gärna dem. Och Den här gången är det Knut som har önskat Guldlock och de tre björnarna. Det var en gång tre björnar som bodde i en stuga ute i skogen. Det var den stora, pappabjörn. Ja hallå, jag heter pappa Björn. Och så var det den mellanstora, mamma Björn. Ja hallå, jag heter mamma Björn. Och så var det den lilla björnungen. Hallå, jag är björnungen. Och de satt och skulle äta frukost. Varje morgon så åt de gröt med bär. Pappa åt en stor skål med varm gröt. Mamma åt en mellanstor med kall gröt. Och lilla björnungen han åt en lagom stor med lagom varm gröt. Men varje dag så brukade de ha bär i sin gröt. Men idag var bären slut. Så då bestämde de sig alla tre för att gå ut och samla lite bär till gröten. Och så gick de ut i skogen. Och kort efter att de hade gått så kom det en flicka gående. Hon hade nämligen gått vilse i skogen och var trött och hungrig. Flickan hette Guldlock. Hon hette det eftersom hon hade så fint blont hår som var alldeles lockigt. Och hon såg stugan och gick fram och knackade på. Kanske fanns det någon där som kunde ge henne lite mat eller berätta hur hon skulle hitta hem. Men ingen öppnade så öppnade hon själv dörren och klev in. Och När hon kom in där så fick hon syn på ett stort frukostbord med tre stolar runt. En stor, en mellanstor och en liten. Och Vid varje stol så stod det en skål med gröt. Så Guldlock gick fram och satte sig på den stora stolen. Men den var alldeles för stor och alldeles för hård. Det var jätteobekvämt att sitta på den. Men hon de tog ändå en sked av gröten. Men den var alldeles för varm. Så då gick hon och satte sig på den mellanstora stolen. Men den var ju alldeles för stor och alldeles för mjuk. Så hon sjönk ju ner i den. Och gröten som hon smakade på, den var alldeles för kall. Så istället så satte hon sig på den sista stolen. Och Den var alldeles precis lagom stor. Och skålen med gröt Den var alldeles precis lagom varm. Så hon åt upp hela skålen på en gång. Och När hon hade gjort det Så började hon leka och väga på stolen. För det fick hon aldrig göra hemma. Men här fanns ju ingen som kunde säga till henne. Så hon satt där och vägde på stolen, mätt i grötmagen och när hon gjorde det så välte både hon och stolen så att stolen gick sönder. Och Det var inte så bra. Men Goodlock kände att det ändå var dags att resa på sig. Hon började utforska vad som fanns mer i stugan. Och Då hittade hon till sovrummet. Och I sovrummet så fanns det tre sängar. En stor säng, en mellanstor säng och en liten säng. Hon provade först att lägga sig i den stora sängen. Men den var alldeles för hård. Så då provade hon att lägga sig i den mellanstora sängen. Men den var alldeles för mjuk. Så då gick hon och la sig i den minsta sängen. Och tänk, den var alldeles precis lagom stor och lagom hård. Inte för hård och inte för mjuk. Så Guldlock, som hade varit ute och gått så länge, hon somnade direkt. Och Medan hon låg där och småsnarkade, så kom de tre björnarna hem med sina bär. Och De gick fram till frukostbordet, men då såg de genast att något var fel. Och Pappa Björn sa Det är ju någon som har suttit på min stol. Och mamma Björn sa det är ju någon som har suttit på min stol också. Och lilla björnungen sa, Det är någon som har suttit på min stol och den har gått sönder. Det tyckte de alla var väldigt konstigt. Men som tur var hade de en extra stol som de kunde ta fram till lilla björnungen. Och så satte de sig och så skulle de lägga i bären i gröten. Men då såg pappa Björn, Det är ju någon som har ätit av min gröt. Och mamma Björn såg, det är någon som har ätit av min gröt också. Och lilla björnungen, han såg, det är nån som har ätit upp all min gröt ju. Ja, så då fick mamma Björn och pappa Björn dela med sig lite av sin gröt till lilla björnungen. Men de tyckte det var lite konstigt. Vem var det som hade ätit av deras gröt? Så när de ätit upp, så bestämde de sig för att titta så att inget annat hade hänt i stugan, medan de var borta. Och när de kom in i sovrummet, så fick pappa Björn se... Oj, farao! Det är någon som har legat i min säng! Och mamma Björn fick se... Ja, vad tusan! Nu har ju legat i min säng också! Och lilla björn ungen. Han sa Men för helvete det ligger ju någon i min säng nu ju och sover! Och då sprang mamma Björn och pappa Björn fram till sängen och fick se att där låg någon med lockigt gyllene hår och snarkade. Och då blev lilla björnungen så upprörd att han började storskjuta Och när han gjorde det så vaknade Guldlock och fick syn på tre björnar som stod runt omkring henne. Och Då blev hon så rädd så hon hoppade upp i sängen, ut genom fönstret och sprang allt hon kunde. Och hon sprang faktiskt så att hon hittade hem. Och Hon tänker nog efter en gång extra innan hon går in i ett främmande hus igen. Ja, det där var väl ganska ohyfsat. Man får ju faktiskt inte gå in till någon som inte är hemma om de inte sagt att man får det. Och om man gör det så får man inte äta upp folks mat, ha sönder deras stolar och sen snog deras sängar. Nej, det var ingen ordning. Men hur gör man då, om man har fått en gäst som beter sig på ett sätt som inte är okej? Okay. Här i nästa saga så kommer det lite tips. Vi får se om ni tycker att man ska följa dem. Här kommer Huset i skogen. Det var en gång en skogshuggare som bodde med sin fru och tre döttrar i en stuga alldeles vid kanten av skogen. Och En dag när han skulle ut och jobba i skogen så sa han till sin fru att skicka den äldsta dottern med mat till honom ungefär vid mitten av dagen. Och Han sa att han skulle ta med sig en säck med korn ut och lägga dem efter sig på vägen ut så att hon skulle hitta honom. Så ungefär mitt på dagen så skickade frun ut den äldsta dottern. Och Hon började följa kornspåret. Men ju längre in i skogen hon kom, ju lerigare och mörkare blev det. Så att det blev svårt att se kornen. Så hon gick bort sig. och gick djupare och djupare in i skogen. Och Snart började det bli kväll och hon var fortfarande vilse. Men till slut så hittade hon en stuga. Så hon knackade på där. Och Då öppnade en gammal gråhårig gubbe. Och hon förklarade att hon var vilse och att det började bli mörkt och undrade om hon kunde få sova där den natten. Sa gubben att de skulle komma in. Och När de kom in så fick hon syn på tre djur som låg vid elden och värmde sig. Det var en tupp, en höna och en ko. Och gubben vände sig till djuren och sa Ja, upp en hönan och kon, vad tycker ni? Ska hon få sova här? Och de sa... Ja. Och gubben sa... Ja, då får du väl sova här, men då får du allt laga mat till oss. Gå ut i köket så finns allt du behöver. Och den äldsta dottern gick ut i köket och där fanns verkligen allt möjligt för att laga en god måltid. Så... Och hon lagade till det godaste hon kunde tänka sig. Och så serverade hon sig själv och gubben. Och så åt de. Sen var det dags att sova. Och Då frågade hon var hon kunde sova. Och då vände sig gubben till djuren igen och sa Ja, vad tycker ni att hon ska få sova? Och så sa de att ja, hon får väl en sängplats som passar hur hon beter sig. Och så sa gubben att hon kunde gå upp på vinden och sova. Där fanns en säng hon kunde ligga i. Och Så gick hon upp och där fanns en säng och hon la sig för att sova i den. Men när hon hade somnat och hon låg och snarkade så sa gubben till djuren. Ja, jag förstod nog vad ni menade med var hon ska sova. Hon matade mig gott men hon tänkte inte på er, era stackare som fick gå hungriga. Och så gick han upp till vinden och drog i en spak på väggen. Så sängen och flickan ramlade rakt ner i källaren och blev inlåst där. Och samtidigt hemma hos skogshuggan så kom skogshuggan hem efter en lång dags arbete. Och Han var lite sur på sin fru och frågade henne om hon tyckte att han skulle gå hungrig hela dagen och varför hon inte hade skickat ut någon mat som han hade bett om. Men frun sa att hon hade skickat den äldsta dottern men att hon inte hade kommit tillbaka än. Och Då förstod de att hon troligen hade gått vilse. Och De tyckte att hon var lite slarvig som inte kunde följa konen. Så gick de och la sig. Och Dagen efter så sa skogshuggaren till sin fru att skicka honom mat mitt på dagen. Och Idag tog han med sin en säck med linser som var lite större så att det inte skulle gå att gå bort sig. Och mitt på dagen så skickade frun ut mellandottern för att lämna mat till pappan. Och Hon började med att följa linserna. Men när hon kom in längre in i skogen så blev det mörkare och lerigare och svårare att se. Och snart hade hon också gått bort sig. Och hon gick och gick tills det blev mörkt. Och till slut så kom hon fram till samma stuga som den äldsta dottern. Hon knackade på och den gamle mannen öppnade. Hon förklarade att hon var vilse och frågade om hon kunde få sova där. Och Den gamle mannen frågade djuren igen och de sa att hon kunde få sova där. Och Gubben sa att då fick hon minsann laga mat till dem. Och Mellansystern gick ut och lagade det godaste hon kunde och serverade sig själv och gubben. Men inte djuren hon heller. Så när det var dags att sova frågade hon var hon skulle sova. Och gubben frågade djuren som svarade att hon kunde väl sova som hon betedde sig. Och gubben sa att hon kunde sova på vinden. Hon gick upp på vinden och la sig och sov i sängen som hade burits dit igen. Och när hon snarkade så sa gubben återigen till djuren att han förstod vad de menade och att det var synd om de som behövde gå hungriga och sen gick han upp till vinden och drog i spaken. Så mellan systern också hamnade i källaren, inlåst. Och den kvällen kom skogsuggen hem igen och var irriterad. Frågade återigen om frun tyckte att han skulle gå hungrig. Och hon sa återigen att hon hade skickat ut deras mellandotter. Och De förstod att båda hade gått vilse. Men tänkte att de kommer väl hem igen. Och så morgonen efter. När skogshuggaren skulle ge sig ut och jobba så sa han till sin fru att hon får skicka den yngsta dottern med mat ungefär mitt på dagen. Och att han idag skulle ha med sig en påse med ärtor. För de är stora och de skulle vara svåra att missa. Och frun hon beklagade sig lite och undrade om det var meningen att de skulle tappa bort alla sina barn. Men skogsugan han sa att de andra två kommer säkert hem igen och vår yngsta dotter, hon är ju minst lite klokare än de andra. Hon klarar det här. Och det var faktiskt den yngsta dottern. Hon var lite klokare och lite snällare än sina systrar. Så blev det mitt på dagen och lite motvilligt så skickade mamman iväg henne ut. Hon började följa ärtorna. De var faktiskt lättare att se. Och hon kom lite längre än båda sina systrar. Men till slut så blev det för lerigt och mörkt för att kunna se ordentligt. Och hon gick vilse. Och hon gick och hon gick. Och det blev mörkt. Och till slut hittade hon också samma stuga som sina systrar. Och hon knackade på och den gamle mannen öppnade. Och hon frågade om hon fick sova där. Och Den gamle mannen bjöd in henne och frågade djuren. Och de sa ja. Och Då sa den gamle mannen att hon minns han fick ordna middag till dem först och visade vad köket var. Och Den yngsta systern hon var ju som sagt lite klokare och lite snällare och tyckte dessutom väldigt mycket om djur. Så hon lagade inte bara mat till sig själv och den gamle mannen utan hon lagade också mat till djuren och serverade faktiskt dem först. Och sen åt de. Och när det var dags att sova så frågade den yngsta dottern vart hon skulle sova. Och den gamle mannen frågade djuren. Och de sa att en så snäll person borde minsann få sova i den skönaste sängen. Så Den gamle mannen sa att hon kunde sova i hans säng så skulle han sova på soffan. Och Då försökte den yngsta systern att tacka nej och sa att soffan dög för henne. Men han gav sig inte. Så hon gick in och la sig och skulle sova. Och när hon började snarka så sa den gamle mannen till djuren Där har vi en riktigt snäll människa som brydde sig om er. Och ni vet vad det betyder. Och mitt i natten medan flickan låg och sov så vaknade hon av ett fruktansvärt brakande. Det var som om hela huset höll på att rasa ihop. Och det höll på en ganska lång stund. Hon kunde inte se något för att det var mörkt. Men till slut så blev det tyst och både hon och sängen verkade oskadda så efter en stund så somnade hon om igen. Och så vaknade hon morgonen efter. Men då var hon inte i den lilla stugan längre. Hon var i ett vackert rum med guldtapeter och en fin säng, himmel och vackra möbler. Det var ett stort rum, större än hela stugan hade varit. Hon tyckte det var konstigt. Hade någon flyttat på henne under natten? Var det det som hade låtit? Och hon gick för att öppna dörren, men just som hon skulle göra det så kom en ung, vacker man in och sa att det var han som var den gamla mannen. Det förstod hon inte alls. Men då förklarade han att han hade varit förtrollad han var en prins som hade hört om ett vackert, magiskt slott ute i skogen. Så han hade gett sig iväg för att leta efter det med sina tre tjänare. Så hade han hittat slottet och bestämt sig för att ta över det. För i slottet bodde bara en gammal tant. Så han körde iväg den gamla tanten. Men när han gjorde det så sa hon att hon inte var en vanlig tant utan en trollkunnig häxa. Så hon la en förbannelse på honom och förvandlade honom till en gammal, gammal man och förvandlade hans tre tjänare till en tupp, en höna och en ko. Och så förvandlade hon hela slottet till den lilla stugan. Och så sa hon att förtrollningen aldrig skulle brytas förrän det kom en gäst som kunde bete sig och var god, inte bara mot de som var starka, utan också mot de som var svaga. Och sedan dess hade han och de tre tjänarna fått suttit där i stugan. Tills den äldsta systern kom. Men hon visade att hon bara brydde sig om sig själv och gubben. Så därför hade hon blivit inlåst. Och mellansystern gjorde likadant. Men den yngsta systern, hon, hon hade minst en brytt sig om djuren lika mycket som hon brydde sig om den gamle mannen. Och då hade förtrollningen brutits. Och prinsen och de tre tjänarna var förstås väldigt glada över det här. Och det var förresten flickan också. Hon hade aldrig varit i ett slott och aldrig haft några tjänare. Och ännu gladare blev hon när prinsen frågade om hon ville gifta sig med honom. Och det ville hon. Men bara på ett villkor. Att han släppte ut hennes systrar. Och det gjorde han. Och de hade minst lärt sig en ordentlig läxa. Så när det var dags för bröllop så såg de till att tjänarna fick äta innan de åt. Och sen levde de lyckliga i alla sina dagar. Allihop. Ja, vad tror ni om det tipset då? Om ni har några otrevliga gäster så är det bara få dem att sova i sängen som är en falllucka, Och sen låsa in dem i en källare. Nej, jag tror faktiskt inte att det är något bra tips. Och jag tror inte att jag skulle vilja gifta mig med någon som låser in mina systrar i en källare. Men alla är ju förstås olika. Och det var ju lite ohyfsat att inte mata djuren. Djur behöver ju också äta. Nu har det blivit dags för den sista sagan. Och då kanske ni undrar om det ska gå dåligt för alla ohyfsade gäster. Om det här är någon himla uppfostringspodd om hur man ska sköta sig. Och nej, det är det faktiskt inte. Och I den sista sagan så går det faktiskt ganska bra för den där gästen som inte kan sköta sig. Här kommer Mästertjuven. Det var en gång en bonde som hade tre söner. Men han hade inte så mycket annat. Så det skulle inte finnas så mycket för sönerna att ta över eller ärva. Så han sa till sina söner att ge sig ut i världen och göra vad de ville och gå vad de ville och hitta på något klokare än att bli bönder. Och att de gärna fick komma tillbaka och hälsa på när de hade hittat något att göra. Och så gav sig de tre bröderna iväg åt varsitt håll. Och vad som hände med de två äldre bröderna det vet vi inte i den här sagan. Men den yngsta brodern, där vet vi vad som hände. Han begav sig nämligen ut i en skog. Och När han hade gått hela första dagen så var han fasligt trött. och Det började bli mörkt och det var dessutom ganska dåligt väder. Så Han bestämde sig för att han måste hitta någonstans att sova. Men det fanns inte så många hus där ute i skogen. Men till slut så hittade han en stuga och då knackade han på. Och En gammal gumma öppnade och han sa God dag, kan inte jag få sova här? Det är så dåligt väder. Och gumman sa att det var nog inte en bra idé. För hon var nämligen fångad här i stugan. Och De som bodde här det var inga andra än ett par riktiga tjuvar och rövare. Och de skulle komma hem ikväll och då skulle det inte bli kul för varken henne eller honom om han var där. Men den yngsta sonen han sa att han kunde ta den risken själv och så gick han helt enkelt och la sig i en av sängarna. Men han hade ändå lyssnat på vad gumman sagt så han sov med ett öga öppet. Och så sent på kvällen så kom rövarna hem med ett fasligt liv med allt de hade rövat under dagen. Och gumman fick börja laga mat till dem och de frågade om det hade hänt något under dagen. Och då berättade gumman att det hade kommit en liten pojke som hade vägrat att gå därifrån och att han låg och sov i en av sängarna just nu. Och då blev det förstås ett fasligt liv på rövarna och banditerna. Och De började ge sig på gumman och skrika på henne. Men då kastade sig pojken upp och sa att ni ska väl inte ge er på henne? får ni väl ge er på mig. Eller så ger ni mig ett jobb istället. Och det tyckte rövarna var lite roligt att pojken var så modig. Så de kom lite av sig. Och så frågade de honom om han verkligen klarade av att bli tjuv och rövare. Och han sa att han hade fått bli vad han ville och gå vad han ville. Så då kunde han väl lika gärna bli tjuv. Och då skrattade rövarna. Och sa att han skulle få ett uppdrag imorgon. Och om han klarade det, ja då kunde han väl få ett jobb hos dem. Och morgonen efter så berättade de att de hade hört om en bonde inte långt därifrån som skulle gå in till byn och sälja sina tre oxar. Om han lyckades sno en av oxarna utan att skada mannen och utan att han märkte att oxen blev stulen. Då skulle han få ett jobb. Och pojken han tänkte en liten stund och, och sen så frågade han om han fick ta en av skorna som rövarna hade rövat till sig igår. Ja, det fick han väl. Men de undrade förstås vad han skulle med en enda sko till. Det var en ganska fin sko. Och Pojken gav sig ut. Och Snart kom han fram till där bonden gick med sin oxe. Då gömde han sig i buskarna. Och Så la han ut skon på vägen. Och När bonden kom fram dragandes på sin oxe och fick syn på skon så tog han upp den och tittade på den, för det var ju en väldigt fin sko. Och så tänkte han att en sån här fin sko, det skulle min fru bli väldigt glad om jag kom hem med. Ja, fast inte en sko förstås. Då måste det ju vara två skor. Äh, det är lika bra att jag lämnar den, tänkte han. Och så ställde han tillbaka skon och fortsatte gå. Men då var pojken snabbt framme, plockade upp skon och sprang en genväg genom skogen. Han kom lite längre fram på vägen. Och så la han ut skon igen och gömde sig. Och Snart kom bonden gående med sin oxe och så fick han syn på den andra skon. Och Då tyckte han förstås att han hade varit riktigt dum som inte tagit med sig den första skon. Nu hade han ju ett par som han kunde ge till sin fru. Så han band oxen vid ett träd och så sprang han snabbt tillbaka till där han hittat den första skon för att hämta den. Men då var pojken snabbt framme, tog tillbaka skon, tog lös oxen och tog med den tillbaka till rövarna. Och när bonden kom tillbaka så blev han förstås riktigt arg på sig själv. För han hade inte bara misslyckats med att hitta den första skon. Nu var dessutom den andra skon borta. Och oxen. och vad hans fru skulle bli upprörd. De som inte hade så mycket pengar. Vad skulle han göra nu? Men han bestämde sig för att gå tillbaka och hämta den andra oxen han skulle sälja och hoppades att han skulle få lite extra pengar för den. Så kunde han säga att han hade sålt båda oxarna för det priset. Och samtidigt så var pojken tillbaka i stugan och rövarna de tyckte att det var imponerande. De hade nämligen också gömt sig i skogen och sett att mannen inte hade blivit skadad och att han hade lyckats lura till sig oxen. Och Då frågade pojken om han kunde få jobb nu. Men då sa rövarna att de ville se ett prov till. Pojken måste sno den andra oxen utan att mannen märker det och utan att mannen blir skadad. Och Klarar han det då ska han inte bara få ett jobb. Då ska han dessutom ses som likvärdig med de andra rövarna. Och Det tyckte pojken lätt bra. Så han funderade en liten stund, för skotricket det skulle nog inte funka igen. Så tog han lite sot från spisen och målade sig så han såg ut som en död. Och Sen sprang han ut till stigen där han visste att gubben skulle gå. Och när han hörde att gubben närmade sig så la han sig mitt på vägen, som att han hade dött där. Och när gubben kom fram och fick se en döing mitt på vägen så blev han förstås lite rädd och lite ledsen. Men han tyckte att det inte var mycket han kunde göra och lät döingen ligga där och gick vidare. Men då sprang pojken snabbt upp, tog sin genväg genom skogen, kom ut lite längre fram på vägen och där la han sig igen, som en död. Och snart kom gubben med oxen. Och när han fick se en till döing, som dessutom såg precis likadan ut som den första, så började han fundera lite. Såg han i syne eller var det tvillingar som hade gått och dött där ute i skogen? Av vilka stackare, tänkte han. Men han kände fortfarande att det inte var så mycket han kunde göra, så han fortsatte framåt. Och pojken sprang snabbt upp, sprang en genväg genom skogen och la sig återigen mitt på vägen, som en död. Och när gubben kom fram med sin oxe till det tredje döda liket i skogen, då började han verkligen undra för den här döda pojken såg ju också precis likadan ut som de två andra. Började han bli knäpp? Var det döda trillingar? Eller var det kanske ett spöke? Som kunde flytta på sig fast han var död? Ja, det tyckte gubben var lite obehagligt och han ville ta reda på hur det låg till. Så han bestämde sig för att springa tillbaka och se om de andra två låg kvar eller om det var ett spöke som flyttade på sig. Så han band sin oxe vid ett träd och så sprang han tillbaka. Men då sprang pojken förstås snabbt upp och tog upp oxen. Och gubben, han hittade ju inga döda pojkar. Varken på första eller andra stället. Och när han kom tillbaka så var inte den tredje döingen där heller. Och oxen var försvunnen. Och bonden blev förstås rasande. Han blev av med två oxar. Och vad skulle hans fru säga? De som hade så lite pengar. Ja, ja. Han får gå tillbaka och hämta den tredje oxen och försöka sälja den så dyrt han bara kunde. Så kanske hans fru kunde tro att han hade fått de pengarna för alla tre oxar. Och hemma hos rövarna så blev de förstås imponerade att pojken hade lyckats en gång till utan att skada mannen och utan att han märkte att oxen blev stulen. Så de sa att nu var han inte bara en rövare utan han var också en likställd rövare med dem. Men om han klarade att stjäla den tredje oxen utan att skada gubben och utan att han märkte det. Ja, då skulle han få bli ledare för hela gänget. Och det tyckte ju pojken lät bra. Så han funderade en liten stund. Nu skulle ju inte skottricket och då, inte döingtricket funka. Men så kom han på det och begav sig iväg utan någonting. Och snart var han framme vid vägen där gubben skulle komma gående med sin tredje oxe. Men nu gick han lite längre ut i skogen. Och när han hörde att gubben närmade sig så började han bröla som en oxe. Och När gubben hörde det så trodde han förstås att det var hans två första oxar som han blivit av med. och Då blev han glad. Nu skulle han få tillbaka alla tre oxar. Så han band sin tredje oxe vid ett träd och sprang ut efter ljudet för att hitta sina oxar. Men då sprang pojken såklart snabbt ut på vägen och tog den tredje oxen och begav sig iväg. Ja, och bonden, han blev ju förstås inte glad att han blivit av med alla tre oxar. Men, vad skulle han göra? Han fick helt enkelt bege sig hem till sin fru och erkänna. Och i rövarnas stuga, där hade ju rövarna inget annat val än att utropa pojken till deras ledare. Och som ledare bestämde han att dagen efter skulle alla rövare ge sig iväg ut och röva. Och han själv skulle vara hemma och räkna alla pengar och alla byten de hade sen innan. Så morgonen efter så gav sig rövarna iväg men pojken, han tänkte inte stanna och räkna. Han hade andra planer. Det första han gjorde, det var att släppa löst de tre oxarna som genast sprang hem till bonden. Och sen så sa han till den gamla gumman att hon var fri att ge sig iväg och gav henne en häst att rida iväg på. Och sen så tog han allt guld och alla dyrbara saker han kunde hitta hemma hos rövarna och det var förstås ganska mycket saker eftersom de hade snott så mycket rikedomar. Och sen tog han en egen häst och, och snodde de finaste kläderna han kunde hitta. Och sen red han därifrån. Och på vägen så tänkte han att nu, när han inte bara hade snott från en bonde utan dessutom snott från ett rövarband själv, ja då måste han kunna räkna sig som en riktig mästertjuv. Och då hade han ju faktiskt begett sig någonstans och fått ett arbete som inte var att vara bonde. och var bonde. Då kom han ihåg sin fars ord och bestämde sig för att åka tillbaka och hälsa på. Så han red tillbaka till sin pappas gård. Och Pappan undrade vad det var för fin man som kom ridande. För han kände inte igen sin son i så vackra kläder. Men sonen sa att det ju bara var han och att han hade kommit tillbaka för att hälsa på sin gamla pappa. Och Pappan undrade vad han hade tagit sig för för att bli så finklädd på så kort tid. Och han blev riktigt imponerad. Men när sonen berättade att han hade blivit mästertjuv, ja, då blev pappan lite besviken. Men han hade ju faktiskt sagt att de kunde göra vad de ville. Men då sa pappan att sonen borde gifta sig med någon som kunde få honom på lite bättre tankar. Och det tyckte sonen lät som en bra idé att gifta sig. Så han sa till sin pappa att gå till kungen som bodde i närheten och be om att hans son skulle få gifta sig med prinsessan. Som pojken visste var både vacker och klok och god. Då trodde pappan faktiskt att hans son blivit helt galen. Skulle han, en fattig bonde, gå och be kungen att få gifta bort sin dotter med hans son? som dessutom sa att han jobbade som mästertjuv. Nej, det var ju helt galet. Han tänkte inte skämma ut sig så. Men sonen, han vägrade att ge sig. Och till slut så drog han helt enkelt upp sin pappa på hästen och red iväg mot slottet och knuffade in honom och sa till honom att säga till kungen att han var en mästertjuv och att han minsann kunde stjäla vad som helst. Och Pappan höll ju på att skämmas ihjäl men han tänkte att kungen kanske ändå kunde hjälpa honom och fängsla hans son, om han nu var en tjuv. Så han bad ändå om att få träffa kungen. Och så berättade han alltihop om hur hans son som blivit mästertjuv och ville gifta sig med kungens dotter. Och han hoppades att kungen skulle hjälpa honom. Men kungen, han var en lite lustig typ. Så han skrattade bara och sa att ja, ja om det nu är en sån mästertjuv så vill jag träffa honom. Ta in honom! Och så fick den yngsta sonen komma in. Och Kungen skrattade och uppskattade hans fina kläder och skrattade ännu mer när pojken sa att han faktiskt hade stulit dem från ett gäng rövare. Och så sa kungen att ja, okej okay då. Du får gifta dig med min dotter om du bevisar att du är en mästertjuv. Om du lyckas sno min middag utan att någon märker det. Ja, då kan du få dig med min dotter. Det tyckte mästertjuven lätt bra och tänkte att det klarar än nog lätt. Så gav han sig iväg för att fundera. Sen kom han på det. Och Så gick han och köpte tre harar som han la i en säck. Och Sen klädde han ut sig i de trasigaste kläderna han kunde hitta. Och Så begav han sig upp till slottet utklädd till en tiggare och så knackade han på och frågade om man inte kunde få jobb för kvällen och någonstans att sova. Och just den här kvällen så skulle kungen ha en stor middag. Det skulle serveras helstekt gris och massa rätter. Så det var faktiskt ganska stressigt. Så därför så fick han jobb och hjälpa till i köket. Och i köket så var också självaste kungen och vaktade. Han var nämligen lite nervös att mästertjuven skulle lyckas. Så han hade bestämt sig för att vakta maten hela vägen. Men han kände inte igen mästertjuven i sina trasiga kläder som blev satt att hacka grönsaker. och Medan han stod där och hackade så släppte han ut en av hararna ur sin säck. och Den började genast springa runt i köket. och Kocken skrek Fånga haren! Men kungen sa Nej! Ingen ska fånga haren. Alla måste vakta maten. Men en levande hare i ett kök kan ställa till med ganska mycket. Så snart förstod kungen att den då måste fångas. Så han lät alla kökspojkar och kökspigor jaga efter haren. Men alla kockar fick fortsätta jobba. Så mästertjuven, han fick ju låtsas jaga haren han också. Men en hare är snabb och svår att få tag i, så det gick inte så bra för dem. Och Snart så släppte mästertjuven ut en hare till. Och Kockarna sa Vi måste fånga den andra haren. Kom igen, alla måste hjälpa till. Men kungen sa Nej, alla kockar måste vakta maten. Men om en hare kan ställa till så kan två harar verkligen ställa till. Så snart hade kungen inget val annat än att låta kockarna hjälpa till och jaga de två hararna. Men han fortsatte vakta maten. Men då släppte mästertjuven ut den tredje haren och Nu blev det fullt kaos. och Till slut var kungen också tvungen att hjälpa till att jaga haren. Och Då var mästertjuven snabbt framme och tog hela grisen som skulle helstekas och försvann därifrån. Och Till slut så hade kungen, och kockarna, och kökspojkarna och kökspigorna lyckats fånga de tre hararna. Men då fick de se att den helstekta grisen var borta Mästersjuven hade lyckats sno middagen mitt framför ögonen på kungen. Och Han blev förstås mycket upprörd men också lite imponerad. Och På den stora middagen den kvällen så kom självaste prästen. Och han undrade förstås varför det inte serverades någon gris som det hade utlovats. Och Då fick kungen lov att berätta att en hade stulit den mitt framför näsan på honom. Och Då skrattade prästen gott och sa att kungen var en riktig fåntratt som lät sig bli lurad så lätt. Och då blev kungen förstås ganska sur och bestämde sig för att hämnas på prästen. Och Nästa dag kom mästertjuven och lämnade tillbaks grisen och sa att nu hade han klarat sitt uppdrag så nu vill han gå och gifta sig med prinsessan. Men då sa kungen att han måste minsann klara ett uppdrag till. Om man lyckades stjäla allt kyrksilver och dessutom lura prästen som tyckte han var så smart, ja, då kunde han få gifta sig med kungens dotter. Och det tyckte 20 att det kunde väl inte vara så svårt. Så började han fundera. Och så kom han på det och frågade om han kunde få en av kungens gäss. Och kungen hade väldigt många gäss, så det gick han med på. Så mästertjuven tog en av gässen, tog av honom alla fjädrar och byggde ett par vingar av. Sen klädde han ut sig till ängel, helt i vitt. Och sen så klättrade han upp på kyrktaket. Och Den kvällen när prästen skulle låsa kyrkan så ropade mästertjuven till honom. Du präst, jag är en ängel som har kommit för att förkunna ett budskap. Och då föll prästen ner på knä och bugade sig djupt och sa att han skulle göra allt vad ängeln sa till honom. Och då sa mästersjuven att han genast skulle hämta två säckar. Och i den ena säcken skulle han lägga allt silver som fanns i kyrkan, för det ville Gud ha. Och i den andra säcken skulle han lägga sig själv. Och så skulle ängeln ta med sig silvret och prästen upp i himlen. Och då blev förstås prästen överlycklig Tänk att få komma till himlen och åka med en riktig ängel. Så han sprang snabbt och hämtade två säckar. Och I den ena så la han allt kyrksilver. Och I den andra så la han sig själv. Och När han hade gjort det så knöt mästertjuven ihop säcken med prästen i. Och Så bar han den tillbaka till slottet och så slängde han in säcken med prästen i bland alla gässen. Och de började ju genast som gäst gör att väsa och knipsa mot säcken med sina näbbar. Och då frågade prästen vart han är någonstans nu. Och då sa mästertjuven att en sådär elak präst som skrattar åt sin kung, han kan inte komma till himlen. Han hamnar i helvetet istället. Så nu får småjävlarna nypa dig i evigheten. Och då blev ju prästen förstås riktigt ledsen. Och Han låg där och blev tuggad på hela natten. Tills på morgonen när en av kungens pigor kom för att mata gässen och fick syn på säcken med prästen i. Då släppte hon ut honom och han förstod att han själv blivit ordentligt lurad. Och kungen, han skrattade så han kött när han fick höra det här. Och han skrattade ännu mer när mästertjuven lite senare på dagen kom med en stor säck med allt kyrksilver i. Ja, och prästen fick faktiskt tillbaks det. För han hade lärt sig en ordentlig läxa. Och då frågade mästersjuven om han kunde få gifta sig med prinsessan nu. Men kungen han ville inte riktigt gifta bort sin dotter. Så han bestämde att det skulle nog vara ett uppdrag till. Om Mästertjuven klarade av att sno tolv av kungens vackraste hästar rakt under rumpan på tolv av hans mest skickliga ryttare utan att de märkte något. Då skulle han fifta sig med prinsessan. Och det här lät ju lite krångligt men mästertjuven han trodde ändå att han skulle klara det så han sa okej okay. och så gav han sig iväg för att fundera. Samtidigt så satte kungen sina tolv skickligaste ryttare på varsin häst utanför stallet och sa att de skulle sitta där och vakta hans hästar hela natten. Och De tolv ryttarna lydde förstås, fast det var en ganska kall natt, så de satt där och frös. Och När de satt där och frös så kom det en gammal, gammal gumma gående. Och ryttarna skulle ju vakta hästarna, men det var ju från en ung man, inte från en gammal gumma. Så de tänkte att det inte var någon fara. Och hon satte sig och pratade lite med dem och frågade vad de gjorde och hur de hade det. Och De sa att de frös, men de gjorde det för kungen. Och när hon hade suttit där en liten stund så tog hon upp en flaska och öppnade den och drack. Och De frågade vad det var. Hon sa att det var brännvin. Och då blev ryttarna lite sugna. Lite brännvin, skulle värma gott när de satt där och frös. Så de frågade om de inte kunde få lite. Och det sa gumman att jo, det kunde de väl få. Hon skulle till och med lägga i lite av en värmande specialkrydda hon hade så att brännvinet skulle värma lite extra mycket. Det tyckte de lät bra. Så hon la i kryddan och skakade om och sen skickade de tolv ryttarna runt flaskan och drack av brännvinnet. Och hon hade rätt. För de kände sig genast varma och goda och ja, lite trötta faktiskt. Och snart sov alla tolv ryttarna. För det var ju ingen gumma. Det var mästersjuven som var utklädd. och Det var ingen krydda han hade lagt i brännvinet. Det var sömnmedel. Och Snabbt så tog mästertjuven de tolv ryttarna, drog ner dem från hästarna och satte dem på tolv träbockar som han också hade med sig istället. Sen ledde han bort alla tolv hästarna. Morgonen efter, när kungen vaknade, så i han genast ut på sin balkong och tittade ner mot stallet. Och där fick han se sina tolv ryttare sitta på tolv hästar. Såg det ut som i alla fall. Och då blev han väldigt nöjd och glad att han slapp gifta bort sin dotter med en mästertjuv. Så han begav sig ner för att tacka de tolv ryttarna. Men när han kom ner till stallet så såg han att det inte alls var hästar de satt på. Det var träbockar. Och de sov, alla tolv. Kungen blev rasande och väckte dem och sparkade varenda en. De fick bege sig iväg till andra kungariken och bli ryttare. Och han förstod att han hade blivit överlistad igen. Och mycket riktigt, senare den dagen så kom Mästertjuven med alla tolv hästarna. Och sa att nu kunde han väl få gifta sig med prinsessan. Men då sa kungen att det fanns ett sista uppdrag. Mästertjuven måste sno kungens egna lakan ur hans säng och drottningens nattmössa från hennes huvud. Och klarade han det, ja då skulle han få gifta sig med prinsessan. Mästertjuven började bli lite sur att det var så många uppdrag, men han tänkte att det där klarar jag väl. Och så begav han sig iväg. Och så funderade mästertjuven. Och så kom han på det och begav sig ner till marknaden och köpte ett kolhuvud. Och sen på kvällen så begav han sig iväg till slottet. Satte på kålhuvudet sin egen hatt. Och så höll han upp den över muren som ledde till slottet. Och inne på slottet så stod kungen ute på sin balkong och spanade efter mästerjuven Med sin pilbåge i handen. För han tänkte minst han inte låta den där mästertjuven sno något mer av honom och inte gifta sig med hans dotter. Så när han såg mästertjuvens huvud sticka upp över muren så sköt han det genast. Och Pilen gick igenom och han hörde dunsen när mästertjuven föll till marken. Och Då gick han nöjt in och la sig för att sova. Och Hans fru frågade honom om han inte var orolig för mästertjuven. Men han sa att det var han minns han inte. För Han hade just skjutit ihjäl mästertjuven och han låg död utanför slottsmuren. Men då blev drottningen upprörd för hon brukade nämligen promenera med sina hovdamer runt slottsmuren varje morgon. Och Hon ville då rakt inte behöva gå över någon död mästersju. Och Hon sa till honom att han genast fick gå ut och städa upp efter sig. Och Det ville inte kungen. Han låg ju så skönt i sin säng. Men så till slut så gav han med sig och gick ut. Och Han hade inte varit borta länge förrän han kom tillbaka och I mörkret så sa han till sin fru att han behövde torka av sig med något för att han blev ganska lerig när han skulle dra bort liket. Så han bad dem att få lakanet att torka sig på. Och Drottningen gav honom det. Han sa att han fortfarande var lite mer smutsig. Kunde han få en nattmössa också? Så det fick han. Men så sa han att han kom på att han glömt sin pilbåge där nere. Så han skulle snart komma tillbaka. Och så gick han. Och en stund efter det så kom kungen tillbaka igen och drottningen frågade om han hittade sin pilbåge. Då förstod kungen ingenting. Han hade inte letat efter pilbågen. Han hade ju gått för att ta bort den döda mästersjuven. Och Det hade minst han inte gått bra, för det var ingen död mästersjuv där. Och Då frågade drottningen vad han menade. Han hade ju varit här och torkat av sig och skulle gå och hämta pilbågen. Och då förstod både kungen och drottningen att de hade blivit lurade. Det var ju inte kungen som var där och bett om lakanet och toppluvan. Det var mästertjuven. Och då hade ju inte kungen något annat val. Utan han gifte bort sin dotter med mästersjuven. Och de blev faktiskt riktigt lyckliga ihop. Och mästertjuven han slutade för det mesta att stjäla. Och han gjorde det lite ibland för utmaningens skull. Men de levde lyckliga i alla sina dagar. Ja, det där var nog den fräckaste gästen hittills, tycker jag. Men eh, ganska smart också. Och det gick ju bra för honom. Men jag tror ändå att det är bästa är att vara en trevlig gäst, eller i alla fall försöka. Så länge de man är gäst hos är trevliga tillbaka. Annars kan man ju gå därifrån. Ja, det var dagens avsnitt. Som vanligt vill jag tacka Anna, Elin och Viktor, MC Snack. Och tipsa om att följa mig på Instagram eller Facebook. Där man till exempel kan önska sagor eller skriva någon kommentar om man tyckte det var trevligt. Och tipsa gärna vänner och bekanta om Folksagopodden. Sen vill jag också berätta att nu när december snart börjar så kommer det bli lite annorlunda här på Folksagopodden. Istället för ett avsnitt i veckan så kommer det vara ett avsnitt om dagen i Folksagopoddens egen adventskalender. Så varje dag kommer det en saga i ett kortare avsnitt. och Om ni har tur kanske det kommer något litet adventsavsnitt också med lite fler sagor. Det får vi se. Men tills dess, lev lyckliga i alla era dagar!